Hej, jag heter Mikael och jobbar som tågvärd på SJ. Förutom att jag åker tåg i jobbet så tycker jag om att åka tåg när jag är ledig. Och då blir det ofta att jag åker ut och tågluffar. När man ska åka Interrail så köper man Interrailpass på nätet. Förslagsvis genom interrail.eu som är de som ger ut Interrailpass och därmed säljer till bäst pris. När man har beställt ett pass så installerar man en app som heter Rail Planner på sin telefon. Och det är där man sedan lägger in sina biljetter. De flesta tåg i Europa kräver inte platsbokning. Det är framförallt snabbtåg och nattåg där du måste ha en platsbokning. I Rail Planner-appen får man information om det behövs en platsbokning eller inte. Men man kan inte köpa platsbokningen i Railplanner, utan det gör man genom respektive lands tågbolag eller genom någon av alla de generella webbplatser som säljer platsbiljetter. I många, till och med de flesta länder i Europa, kan man köpa platsbiljetter i automat på stationer när man har ett Interrailpass. Så kan man under varje giltig dag åka hur mycket tåg som helst. Det innebär till exempel att om du har missat ett tåg så kan du åka nästa tåg istället genom att bara lägga till den resan i din Railplanner-app. För övrigt så gäller samma regler för Interrail som det gör för om man köper ordinarie biljetter. Personligen så tågluffar jag alltid under september och oktober. Då är det inte lika varmt och inte lika mycket folk i södra Europa. Och dessutom är hotellen lite billigare. Man kan fritt lägga till, ändra och ta bort resor hela tiden. Det enda man måste vara säker på är att de resor man verkligen åker, att de finns aktiverade i Rail Planner-appen före avgångstid för varje resa. Det är en av de stora fördelarna med Interrail. Du kan planera om när du vill. Det kan verka lite krångligt i början, men efterhand så lär man sig och det är inga stora problem.